Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på En dag med min hund i Göteborg. Berättelsen handlar om Lina och hennes hund Bosse. Lyssna lugnt och följ orden på skärmen. Lina vaknar 7:00 på morgonen. Det är fortfarande lite mörkt ute. Hon hör ett tyst ljud från hallen. Det är hennes hund Bosse. Bosse står vid dörren och väntar. Han viftar långsamt på svansen. Lina ler och säger god morgon. Hon sätter fötterna på golvet. Golvet känns kallt under tårna. Bosse går efter henne till köket. I köket tänder Lina en liten lampa. Hon fyller hundskålen med mat. Bosse sitter fint och väntar. Han tittar på skålen och sen på Lina. Lina säger varsågod. Bosse börjar äta direkt. Lina kokar vatten till kaffe. Hon tar fram bröd och ost. Hon äter långsamt vid köksbordet. Utanför fönstret rör sig träden. Det blåser lite i Göteborg idag. På radion säger de att det kan regna. Lina tittar på Bosse. Han har redan ätit klart. Nu ligger han på mattan och väntar. Efter frukosten tar Lina på sig varma strumpor. Hon tar också en blå jacka. Sedan letar hon efter Bosses koppel. Kopplet brukar ligga på kroken i hallen. Idag finns det inte där. Lina tittar på bänken. Hon tittar bakom skorna. Bosse tycker att letandet är mycket intressant. Han nåsar på hennes väska. Till slut hittar Lina kopplet under en mössa. Hon skrattar lite. Bosse hoppar en gång av glädje. Lina öppnar ytterdörren. De går ner för trapporna tillsammans. På gården luktar luften våt asfalt. Det har regnat under natten. Bosse stannar vid ett träd. Han nosar länge på marken. Lina väntar utan stress. Hon hör en spårvagn långt borta. En granne kommer ut från porten. Grannen heter Eva. Eva har en röd renjacka. Hon säger hej till Lina. Hon säger också hej till Bosse. Bosse känner igen Eva. Han går fram och viftar på svansen. Eva frågar om Bosse har sovit gott. Lina säger att Bosse alltid sover gott. Eva skrattar och klappar honom försiktigt. Sedan går Eva mot busshållplatsen. Lina och Bosse går åt andra hållet. De går längs en liten gata. Gatan har gula hus och stora fönster. I några fönster lyser lampor. Människor gör sig klara för dagen. En man cyklar förbi med en ryggsäck. En kvinna bär 2 matkassar. Bosse tittar på allt som händer. Han går nära Lina när en bil kör förbi. Lina håller kopplet kort vid övergångsstället. De väntar tills ljuset blir grönt. Sedan går de över gatan. På andra sidan finns ett litet bageri. Det luktar nybakat bröd utanför dörren. Lina vill köpa frallor till lunchen. Hon binder Bosse vid en krok nära fönstret. Bosse sätter sig och tittar på henne. Lina går in i bageriet. Hon säger god morgon till personen i kassan. Hon ber om 2 frallor och en kanelbulle. Personen i kassan lägger allt i en papperspåse. Lina betalar med kort. När hon kommer ut sitter Bosse fortfarande fint. Han ser mycket stolt ut. Lina säger att han är en duktig hund. Bosse nåsar på papperspåsen.
Lina säger att kanelbullen inte är för hundar. Bosse verkar inte hålla med. De fortsätter promenaden mot en liten park. I parken är gräset vått. Det ligger löv på marken. Bosse springer lite i en lång lina. Han hittar en pinne vid en bänk. Han bär pinnen några meter. Sedan tappar han den och hittar något annat. Lina sätter sig på bänken en stund. Hon dricker kaffe från sin termos. Hon tittar på molnen över staden. Molnen är grå, men ljuset är mjukt. En annan hund kommer in i parken. Den hunden är liten och vit. Bosse blir nyfiken. Lina frågar ägaren om hundarna får hälsa. Ägaren säger ja. Hundarna går försiktigt fram till varandra. De nosar och går runt i en liten cirkel. Sedan tappar de intresset. Bosse går tillbaka till sin pinne. Lina tackar den andra ägaren. Efter en stund börjar det regna igen. Regnet är inte starkt. Det är bara små droppar i luften. Lina tar upp huvan på jackan. Bosse skakar på kroppen. Vatten flyger från pälsen. Lina skrattar och säger att han ser rolig ut. De går hemåt genom kvarteret. På vägen stannar Bosse flera gånger. Han vill lukta på varje hörn. Lina har inte bråttom. Hon tycker om den långsamma promenaden. Hemma i trapphuset blir det varmt igen. Bosse går snabbt upp för trapporna. Han vet vilken dörr som är deras. Lina torkar hans tassar med en handduk. Bosse tycker inte om det. Han försöker dra undan en tass. Lina säger att det snart är klart. När alla tassar är torra får Bosse en liten godbit. Sedan springer han till sin filt. Lina hänger upp jackan i hallen. Hon lägger kopplet på kroken igen. Den här gången vill hon inte tappa bort det. Hon går till köket med brödpåsen. Hon gör en enkel lunch. Hon äter fralla med ost och gurka. Bosse ligger under bordet. Han hoppas på en liten bit. Lina ger honom inget från bordet. Istället fyller hon hans vattenskål. Efter lunchen arbetar Lina vid datorn. Hon sitter vid ett litet skrivbord i vardagsrummet. Bosse sover bredvid skrivbordet. Ibland drömmer han. Då rör sig hans tassar lite. Lina tycker att det ser gulligt ut. Hon skriver några mejl. Hon läser också ett meddelande från en vän. Vännen vill träffas på kvällen. Lina svarar att hon kan ses efter hundpromenaden. På eftermiddagen blir lägenheten tyst. Regnet slutar. Strålen kommer fram en kort stund. Ljuset faller över golvet. Bosse vaknar och sträcker på sig. Han går till fönstret. Utanför går barn hem från skolan. En sopbil kör långsamt på gatan. Bosse tittar mycket noga på sopbilen. Han skäller en gång. Lina säger lugnt att allt är okej. Bosse tittar på henne. Sedan lägger han sig igen. Vid 5-tiden är det dags för kvällspromenad. Lina tar fram en reflexväst till Bosse. Hon tar också en liten påse med godbitar. Men kopplet är inte på kroken längre. Lina stannar i hallen. Hon är säker på att hon lade det där. Bosse står bredvid henne och väntar. Lina tittar under jackan. Hon tittar bakom dörren. Hon tittar i köket. Kopplet är borta igen. Bosse
går till sin filt i vardags. Han nosar på något blått. Lina går efter honom. Där ligger kopplet. Det ligger bredvid Bosses favoritleksak. Lina förstår att Bosse har burit dit det. Hon skakar på huvudet och skrattar. Bosse ser mycket nöjd ut. Lina säger att han kanske ville hjälpa till. De går ut en gång till. Kvällen är kallare än morgonen. Luften känns ren efter regnet. Lamporna på gatan lyser i vatten. Bosse går lugnt bredvid Lina. De går mot älven. På vägen hör de en spårvagn bromsa. De ser människor med paraplyer. Några pratar i telefon. Några går snabbt hem från jobbet. Lina tycker om ljuden i staden. Bosse tycker om alla lukter. Vid älven stannar de och tittar på vattnet. Vattnet är mörkt och rör sig långsamt. En båt ligger vid kajen. Lina tar en bild av Bosse. Han sitter framför vattnet med sin reflexväst. Bilden blir lite suddig. Bosse tittar åt fel håll. Lina sparar bilden ändå. Den känns som en riktig vardagsbild. På vägen hem möter de Eva igen. Eva frågar om Bosse har haft en bra dag. Lina säger att han har haft en mycket viktig dag. Han har ätit, gått, luktat, sovit och hittat kopplet. Eva säger att det låter som ett perfekt hundliv. Bosse viftar på svansen som svar. Hemma tänder Lina en lampa i vardagsrummet. Hon tar av Bosses reflexväst. Hon lägger kopplet högt upp på hyllan. Bosse kan inte nå det där. Sedan får han kvällsmat. Lina värmer soppa till sig själv. Hon äter vid soffbordet. Bosse ligger nära soffan. Han är trött efter dagen. När Lina diskar hör hon honom snarka lite. Hon stänger av lampan i köket. Hon sätter sig i soffan med en filt. Utanför fönstret regnar det igen. Regnet låter mjukt mot rutan. Bosse kommer långsamt till soffan. Han lägger huvudet på Linas fot. Lina klappar honom bakom örat. Hon tänker att dagen var enkel. Den var inte spännande på ett stort sätt. Men den var varm och trygg. Ibland är en vanlig dag den bästa dagen. Bosse suckar tungt och somnar. Lina ler och öppnar sin bok. Snart blir lägenheten helt tyst. Bra jobbat! Du har lyssnat på en enkel berättelse om en dag med en hund. Du har hört ord om morgon, promenad, regn, hem och kväll. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa övning.